Hej och välkomna till ännu ett avsnitt av 3S, programpunkten där vi på Travronens spel tar ut bästa spiken, skrälloppet och chansen inför aktuell omgång. Kväll är det V86 som gäller och det är Solvalla och Jägersro som delar på värdskapet. Vi har visat bra form här på sistone och satt tre raka spikar. Senast här i lördags var det ju Fabulous Pellini som trots att det kanske inte riktigt gick som vi hade tänkt oss bara var bäst i sitt lopp. Med mig idag för att ta ut en ny säker spik har jag min kollega Rickard Hjellström. Tjena Rickard. Hej Linus. Ja, det är onsdag, det är V86. Vad ser vi fram emot ikväll? Ja, V86, det är ju jackpot ikväll. Med lite extra pengar. Det var ju rätt så favoritbetonat den förra veckan. Så det blev ju drygt 6 miljoner kronor som gick vidare då från den uteblivna utdelningen på 6-1 till kvällens 8-1-spot. Så att lite extra pengar att spela om där gör ju att det finns lite mer, ännu mer spelvärde då i den omgången. Mm. 17 miljoner tror jag läste att ATG beräknat kommer ligga 8-1-spotten. Så det är väl inte helt fel en onsdag. Men jag tycker vi kör igång direkt och går till första rubriken och det är som vanligt spiken. Spiken, då går vi till V86-7 och jag, Rickard, ska du ta vilken vi väljer att gå på ikväll? Det kan jag göra. Det handlar om nummer 4, Digital Indy. En häst som nu har gjort 4 starter efter lite uppehåll. Han gillar ju lång distans och håller dessutom bra form och har fått fina förutsättningar här. Ja, han slog bland annat bra hästar då i comebacken där för 4 starter sedan, bland annat Pacific Face och Maestro Crew. Och har ju visat fortsatt form efter det. Senast har han ju ute i sånt där V75 Championslopp och efter en resa en bit bak så spurtade han ju riktigt bra längst ut i banan där över upploppet. Ja, det var ju alldeles för långt fram för att utmana om segern, men riktigt bra fart över mål och som sagt ett fortsatt fint formintryck där. Står ju bra till här också i loppet. Det är ju, ja, vägen ligger på ledningen som vi ser det i alla fall ifrån det här läget. Det känns inte som någon invändigt verkar intresserad av att svara om Stefan Persson provar för ledningen, och det är väl det vi tänker att han ska göra också. Och, ja, sedan så ska det väl vara bra chans till seger. Man kan ju också tillägga att, ja, som sagt, han har ju gått bra för andra positioner än ledningen, så att skulle det inte bli det så är han ju inte borta för den sakens skull. Men som sagt, vi tror ju att det är en sån här, vad säger man, spets och slut. Hämta ut, va? Det låter bra. Ja, jag kan ju erkänna att det är jag som har tippat loppet här i tidningen och tycker att det är en väldigt stabil spik här. Som du säger så läste jag också det som tidig ledning och slut här. Och går man inte på Digital Indy så är det ganska öppet bakom. Men vi väljer som sagt att gå rakt ut på Digital Indy och gå vidare till nästa rubrik och det är skrälloppet. Skrälloppet hittar vi denna onsdag i V86-4. Då är vi på Solvalla. Ja, Rickard, gå igenom lite av loppet. Ja, det ska jag göra. Det är ju ett amatörlopp för amatörkuskar. Och stor favorit, eller klar favorit, är ju nummer 4, Like a Boss. Inget konstigt med det. Hästen har ju radat upp segrar, vunnit 6 av 7 lopp. Bara förlorat en gång och då var han också väldigt tapper, så att han visar fin inställning den här hästen och så att, och alla ätterna gör ju också att han blir klar favorit, men han står rätt hårt inne i loppet här, har ju inte tjänat alls i närheten av vad de andra hästarna i loppet har gjort, så att man får ändå säga att han går upp lite i klass och det är första gången över 2640 meter, så att det finns ju dessutom ett par starka konkurrenter här, så att han har blivit väl klar favorit, så att här ska man nog ta och, ja, man kan leta lite skräll här. Ja, 50% i nuläget. Kanske ingen häst man vill gå på. Vem lyfter vi fram istället i skrälloppet? Ja, vi kan ju nämna dels nummer 7, Oscar Rand, då, som ju
är en häst som trivs över de här förutsättningarna med lång distans. Han gjorde ju väldigt fint slutvarv sist där han gick på redan 1300 kvar och rundade fältet. Och han tål att göra jobb, så att det är en tuffing. Men han är också relativt hårt betrodd. Men det är däremot inte nummer 8, Triton, som ju också har gått bra på de här distanserna. Kom ju från en seger, kan man säga då, över 2640 meter. Han var i alla fall först i mål senast på Solvalla. Men ja, det var ju rätt omtalat där. Han var till nedflyttad till andra plats efter en trång situation över upploppet mot 9 Swagger Sacker, som också är med i det här loppet. Så att båda de två gjorde ju fina insatser. Men främst så vill vi ju varna för nummer 8, Triton, som ju är bara 3% just nu när vi spelar in det här. Jag är riktigt bortglömd faktiskt på en bra häst och en kusk som, ja, han är ju rätt rutinerad i de här sammanhangen. Han kör ju en del på V75 också, Mats Gunnarsson. Ja, exakt. Det är ju inte de mest rutinerade kuskarna som du var inne på. Så att, ja, det är väl inte helt fel, känns det som på förhand, att gardera på här ordentligt. Och med de orden så tar vi oss vidare till sista rubriken. Och det är den roligaste. Det är chans. Då är vi på sista rubriken för det här 3S-et. Och vi går till V86-6. Det är fortfarande Solvalla som gäller. Och ja, vi försöker ge oss på att fasa bort omgångens största favorit i talande stund. Häst nummer 8, Ego Sisu. Rickard, motivera hur vi tänker här. Ja, vi har ju faktiskt tippat en annan häst, etta. Och han är väldigt klar favorit, eller stor, han är ju stor favorit, Ego Sisu. Så bara det gör ju att vi tycker att hästen är alldeles för hårt betrodd. Sen är det ju för den sakens skull ingen dålig häst. Han har ju vunnit, han har ju över 50 segerprocent och har ju gått riktigt bra på sistone, tagit 3 raka segrar. Så att det är ju inte så att han är dålig på något vis. Men han har ju sämre lägen, den som vi tror mer på i loppet. Och dessutom så siktar man ju på ett V75-lopp på hemmabanan i Kalmar i början på mars. Så att ja, det ska man väl också ta med sig, att det kanske är planen att han ska vara absolut på topp den någon. Det är väl inte så svårt att gissa. Och vi var inne lite på det. Vi har tippat en annan häst, etta i rankingen, eller gått på en annan häst högst upp i rankingen. Ska vi ta lite om den? Mm. Kan vi göra. Nummer 5, Son Hugo Pellini, som vi rankar etta. Och det är ju dels på grund av förutsättningarna då, att hästen har fått ett bättre läge än 8 Ego Sisu. Och Son Hugo Pellini gjorde ju debut för Anders Eriksson i sin förra start. Och han klev iväg bra från fjärde spåret bakom bilen, men slog på en galopp kort efter start. Så det var ju en tråkig historia då. Annars var han på väg mot ledningen, och det är väl det vi tror att han kommer ta hand om även ikväll då. Eller kommer ta hand om ikväll då. Efter det så har ju hästen faktiskt trimmats på, och han har gått ett snabbjobb på Solvalla. Och ja, det låter ju som Anders Eriksson är nöjd med sin häst. Och han har ju visat en del höga toppar också, och ja, faktum är att han inte heller, ja, han vann ju näst senast på Åby då i sin förra regi, och då gjorde han det ju bra. Då gick han ju inte ledningen, utan spurtade till seger i en snabb avslutning. Det gick lite underkant i 11, den sista 700, så att han kan flytta på sig. Men just med tanke på förutsättningarna att det kan bli ledning här, så har vi ju stor tilltro till 5 Son Hugo Pellini, som vi har, och som sagt, lagt före 8 Ego Sisu i rankingen. Är det kanske rent av ett bra lås det här med 5-8? Det låter ändå som att vi är ganska inne på att de sticker ut lite. Ja, så är det ju. De två höjer sig ju rätt rejält i det här loppet, skulle jag nog säga ändå. Och ja, det är de två också som vi har som A-hästar, eller gjort en A-grupp av där. Så att helt klart de två vi tror mest på i det här loppet. Då har vi fått ett lås till och med kanske, och förutom då chaset. Och med det är vi klara med dagens 3S, och vi sammanfattar det så här. Vi spikar häst nummer 4, Digital Indie, i V86-7.
Vi utnämner V86-4 som ett skrällopp där vi främst vill lyfta fram 7 Oscar Run och då 8 Triton som jagar revansch. Chaset hittar vi i V86-6 där vi tycker att 8 Ego Sisu är lite för hårt betrodd och förordar istället 5 Son Hugo Pellini. Och till och med kanske rekommenderat lås där. Vi får se hur vi gör när det är live-rapportering ikväll.